Sara Daunfiners tvåårige son till sjukhus, folkkära artistens hjärtskärande ord, kan inte tacka er nog. Sara Daunfiner befinner sig på sjukhus då hennes tvåårige son ska opereras. I ett inlägg på Instagram skriver stjärnan ner sina tankar och känslor om den svåra situationen med sonen. Sara Daunfiner, 41, är en av våra mest folkkära artister och tillsammans med maken Jonas Reinsjö, 42, har hon två barn. 2017 välkomnade paret sin första dotter Annie Grace Finner till världen. 4 år senare fick paret sitt andra barn, sonen Benji. Men det var ingen enkel förlossning som Sara gick igenom med Benji. Ett tag verkade det som att det värsta tänkbara skulle ske. Benji föddes utan hjärtslag och andning. Han fastnade, länge och svårt, och dog innan han kom ut, berättade Sara för tidningen V. Det verkade som att det värsta hade hänt. Men då skulle den dramatiska förlossningen få sig en magisk vändning. Då började jag sjunga. Det var inget medvetet eller planerat. Jag bara öppnade munnen och började sjunga Kam Reinor Kam Skine. Och vet du vad som hände? Han kunde inte andas själv men hans syresättning gick upp till 100. Det var helt jag vet inte, det finns inga ord för det. Det var nog det mest andliga ögonblick jag kommer att få vara med om i mitt liv. Så på frågan vad mina barn lärt mig kan jag svara, allt, säger hon. Trots att förlossningen slutade väl så skulle komplikationerna komma att förfölja familjen. Sonen ska opereras. Nyligen lade Sara Daunfiner ut ett inlägg på Instagram, där hon vädrar sina tankar kring att sonen Benji ska opereras på Södersjukhuset. Idag ska han opereras. Igår byggdes det en skena, som kommer att vara ett konstant armstöd runt mage och arm, dygnet runt i ett antal veckor framöver. För att justera och därmed rotera arm, axel lättare. En traumatisk förlossning. Som nästan slutade på värsta tänkbara sätt, men mirakulöst nog inte gjorde det, fick ändå sina konsekvenser, skriver hon i inlägget. Läs mer, Sara Daunfiners besked med kärleken, därför vägrar hon visa upp sina barn, de måste vara medvetna om. Vill tacka sjukhuspersonalen. Hon går inte in närmare på varför sonen behöver sjukvård. Men inlägget vill hon rikta sin uppskattning mot vårdpersonalen som de stött på och som hjälpt dem under deras tuffa period. Han är ett mirakel, vår lilla pojke. En riktig kämpe. Sjukhuspersonalen som räddat, hjälpt och mött honom, från den sekund han tog sitt första andetag, har varit så fina med oss och honom. Vi kan inte tacka er nog, skriver hon. Hon fortsätter. För... att se ett barn, behöva kämpa, ha ont, bli ledsen, arg, känna sig otillräcklig, vara sjuk, eller ha en funktionsnedsättning, variation, oavsett vad det gäller, och att inte kunna lösa det, är något av det svåraste jag vet med att vara vuxen. För att inte tala om, med att vara förälder. Så, jag skriver egentligen bara detta som en uppåtpuff till er alla som jobbar med barn inom vård, skola och omsorg. Tack! Jag hoppas ni vet hur viktiga ni är, för alla oss familjer som möter er. Och till alla er andra familjer, som fortsätter att kämpa med att andas in, andas ut, eller går igenom tuffa stunder, ni är inte ensamma. Vi gör alla så gott vi kan. Även när vi inte kan göra något alls. Nu sitter jag här och längtar efter att få hålla min sons hand igen. Tills dess, så tar jag ett andetag i taget. Snabel-a Thomas Tenström, om du bara visste hur viktig din låt är i vårt liv. Tack!